Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Racket Center, nu är inomhussäsongen igång. Mm. 420 personer kom för att se Karlstad möta Strängnäs i innebandyallsvenskan Södras femte omgång den 28 oktober. Karlstad gick in i omgång 5 med 2 vinster, en oavgjord och en förlust. Och Strängnäs hade 3 vinster och en förlust bakom sig i sina 4 tidigare matcher. Det var upplagt för en spännande kamp alltså. Men det börjar illa för Karlstad. Sebastian Lee blir utvisad för otillåten stängning i den här situationen. Pierre Hellström i Strängnäs tar tillvara frislaget och gör 0-1 6 minuter in i första perioden. Assisterad av Kalle Karlsson. Sebastian Lee 2 minuter för otillåten stängning. Karlstad svarar och Sebastian Lee kvitterar 4 minuter efter Strängnäs ledningsmål. Jonas Linder står för assisten. Och Karlstad är nära att sätta 2:an här när Gustav Agnemyr får ett jätteläge precis framför Strängnäs mål. Passet kom från Rasmus Kraft. Efter 13:37 så tar Karlstad ledningen i matchen efter det här fina målet av Tom Colling, oassisterat. Och 2 minuter innan första periodpausen så hittar Strängnäs Oliver Söderman, Jimmy Eriksson med den här perfekta djupledspassningen. 2-2 efter 18:03. 3:53 in i andra perioden så är nummer 89, Jimmy Eriksson, fram igen och Strängnäs återtar ledningen med 2-3. Målet assisterat av Adam Nilsson. Och här gör Karlstad mål, men det blir tyvärr bortdömt på grund av hög klubba. Så istället för att det blev 3-3 så ökar Strängnäs på till 2-4 genom Pierre Hellström 13:19 in i andra. Och det var en assist från Rasmus Larsson. Här blir det en avvaktande utvisning på Tobias Olinder för upprepade förseelser. Karlstad tar då ut målvakten för att spela med 6 utespelare. Och 15:33 så verkställs utvisningen. Och i påföljande powerplay så får Karlstad en stolpträff. Precis innan Jesper Colling sätter dit 3-4 med ett välriktat skott. Assisterad av brorsan Tom Colling. Strängnäs får här tag i bollen och kan kontra. Pierre Hellström är nära att bli 3-målsskytt. Men Karlstads målvakt Pontus Sarins gör en superräddning och håller hemmalaget kvar i matchen. 5 minuter in i tredje perioden så blir det 3-5 på skott från Pelle Hansson. Det döms till självmål eftersom målvakten är på den och nästan lyckas rädda. I den sista perioden så spelar inte Karlstad bra och Strängnäs dominerar spelet. Här ökar de på till 3-6 när Pierre Hellström får till en riktigt bra backhand. Hans tredje mål i matchen. Assisterad av Ola Abrahamsson 8:47 in i den tredje perioden. Karlstad tar timeout direkt efter målet. 15:34 så lyckas ändå Karlstad göra mål i den tredje perioden. Oscar Thorén övertar bollen från Oliver Söderman på Strängnäs planhalva. Och sätter upp den resolut i krysset bakom Viktor Åkerstedt. Men hoppet om poäng i matchen för Karlstad släcktes definitivt av samma Oliver Söderman knappt 2 minuter från slutet. 4-7 till Strängnäs, assist av Olle Abrahamsson. Direkt efter målet så tar Karlstad ut målvakten och kämpar och ligger på de sista minuterna för att försöka komma ikapp. Men istället så blir det 4-8 till Strängnäs i tom bur från Adam Nilsson. 19:31. Det blir slutresultatet i matchen. Det är väl inte så mycket att säga kanske. De är lite vassare än vad vi är och det visar de tyvärr idag. Det är väl bara för oss att träna mer och först och främst inte tappa boll på fel lägen. Och det handlar väl inte om att träna så jäkla mycket. Det är väl
fokusen som måste upp. Och nej, det, idag var de bättre och det är tyvärr så det är. Ja, de, ni bjöd dem på några spelvänningar där och ja. Ja, så är det ju. Och det vet vi att de vill. Och det som det är, det, nu är det för sent att göra något åt det. Ni är ett mittenlag här när du jämför den här upplagan av lag med de tidigare här. Vad säger du? Ja, det är klart att tidigare år hade vi kanske vunnit en sån här match om man ska hårdare. För då har vi de där, ja, de målskyttarna som gör kanske, ja, 3-4 mål ensamma mot ett sånt här gäng. Och det är klart att vi saknar det. Det är väl ingen stick under stolen med. Det vore ju löjligt att säga något annat. Men i år är det laget som ska göra det och vi kanske ska vara nöjda med att ligga där i mitten. Även om det inte är så jätteroligt alltid, men så är det. Lycka till. Tack. Nej, vi räcker inte riktigt till. Det andra laget här, andra topplaget här, vi förlorade borta mot Onyx här senast. Nu är Strängnäs bättre idag. Ett topplag från norra som gör sin första säsong här i södra allsvenskan. Vår hemmaplan. Jag hade sett ett annat scenario framför mig. Riktigt besviken över våran egentligen tredje period. Då jag tycker det egentligen ska avgöras, då viker vi ner oss lite. Ni ligger nu mitten i tabellen här nu. Vad säger de om starten för er? Nej, men alltså inför den här matchen låg vi i fas, tycker jag. Hade vi vunnit den här matchen, nu gjorde vi inte det. Då hade det sett riktigt bra ut. Vi ville undvika, det var en nyckelmatch lite det här. Om vi skulle ha med i toppen och fighta som de här kvalplatserna som jag vill. Nu är inte det kört på långa vägar, men eller om vi skulle hamna i ett ingenmansland i mitten då, där inte jag vill ligga med det här laget. För jag tycker vi har ett bättre lag i år än vad vi hade i fjol. Jag såg många matcher, men vi saknar väl lite spets, vi saknar väl lite rutin. Det är det vi har tappat och det är det som visar sig på matcherna nu då. Ni bjuder på lite för mycket. Vi bjuder på för mycket och så är vi inte riktigt kalla och kyliga när vi själva ska sätta dit lägena och är lite för ineffektiva. Och då blir det så här att jag hade sett det resultatet som stod på tavlan, jag hade gärna sett till vår favör, men Strängnäs gör det jag vill att vi ska göra och vi gör inte det, så då förlorar man en sån här match. Och lite för mycket utvisningar drar vi på oss också. Vi är lite för oslipade där och det skulle varit bättre om vi kunde lära oss att få domarna med oss på något vis och spela lite mer disciplinerat. Mycket innebandy kvar i år. Mycket innebandy kvar i år som tur är. Ja, Alex Bugarski, det var ingen rolig eftermiddag kväll för Karlstad innebandy. Nej, det tycker jag inte. Sen mötte vi ett väldigt väl spelande Strängnäs, tycker jag, som hade struktur i sitt spel, visste vad de skulle göra på plan. Och Karlstad var lite för havs, lite valpiga idag, tycker jag, skulle jag vilja säga. Sammanfatta säsongen för herrarna så långt. Nej, men jag tycker att det här är ganska väntad utveckling med tanke på att Karlstad nu gör en generationsväxling. Det är mycket unga spelare. Det som är positivt, tycker jag, är att man ser att man rullar runt på de här unga killarna så de får lära sig att spela. För det måste vi göra. Karlstad måste bygga ett helt nytt lag idag nu med det här som finns. Utan jag tycker det är väntad utveckling och att det blir så här. Hur ska man få fram de här nya killarna som ska bilda en ny stomme? Vi har ju kvar Tom Kolling, Nilsson Allansson är kvar, men det är fler som behöver trycka på underifrån. Ja, nej, det finns ju folk som trycker på underifrån också. Vi har ett fantastiskt duktigt division 2-lag med massa 0-1 och 0-0, så att generationen finns där. Bara de får chansen att få utvecklas på lång tid, om jag säger det. Vi kan inte kräva för mycket av dem på en gång, utan de måste få ett eller två år på sig att bygga upp det här laget. Vi har mycket unga killar i det lag som spelar idag här också. Det är många 99er, det är mycket 98er, 97er. Och det är ingen ålder på dem. De har ju 10 år kvar att spela. Så att, tanken är ju att om 3 år så ska det vara färdigt för att vi ska kunna slåss om seriesegern igen. Jag menar det, Karlstad ska vara spjutspetsen här i Värmland. Vad säger du annars om här sidan på innebandyn? Nej, det ser inte, som jag sa i slutet på förra säsongen också, så tycker jag att det ser väldigt illa ut på många håll. Alla lag ska satsa, men det blir aldrig någon riktig satsning, utan jag tycker nog att man bör titta över det där och få Karlstad som nummer ett och så kanske bygga med de andra som ett allianslag. För vi har inte möjligheter, och varken ekonomi eller spelare, för att kunna, att fler lag ska kunna satsa, utan det måste vara Karlstad som är nummer ett. Det är bara så. Och Karlstad behöver något år nu? Karlstad behöver något år och de behöver stöttning från alla andra föreningar med sina talanger, profiler och få bygga det på lång sikt. Damsidan då, strax under mitten, någon placering under mitten där, och det är kanske det man ska vara med damerna. Ja, absolut. Tittar man så tror jag nog att Karlstad har det yngsta laget i SSL idag, och de har ju också gjort en liten generationsväxling där. De har blivit av med lite gamla rutinerade tjejer som har velat varva ner, inte vill satsa och åka runt hela Sverige. Så jag tycker den utvecklingen som har varit i damerna också är ganska väntad, och där är positivt, tycker jag. Där har ju tränarna verkligen byggt med att köra med de här unga tjejerna som en tredje line för att få med att lära sig och få kunna utveckla sig och få känna på hur det verkligen är när det bränner till.
damsidan då, över Värmland, vad säger du där? Ja, där har jag lite sämre koll, men jag tycker väl att Hagfors har ju, som då ändå var lite uppstickare, har väl tappat lite grann som åkte ur allsvenskan. Så nu har vi ju bara Karlstad i SSL, sen är ju resten division 1. Så att det känns väl lite så där. Framtiden här då, det här året då, du sa här på här sidan, det måste byggas om här och damsidan, men det gäller att få så många som möjligt med på tåget här då, utav de yngre. Ja, som jag sa i början också, så jag tycker nog att vi är på väg åt rätt håll. Jag har ju följt ju även division 2-laget i Karlstad som är 95% är 0-1-er. Och det finns en jättebra generation där. Vi har en ung generation här i A-laget. Så det känns som att Karlstad är på rätt väg och de bara fortsätter och inte nu får panik för att man förlorar några matcher här, utan det är bara att bygga på sikt. Det finns bara ett mål för Karlstad i år, och det är att de inte ska åka ur allsvenskan, utan bygga det här på 3 år, så tror jag det kommer bli jättebra. Tack Alex. Tack så mycket. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Racket Center, nu är inomhussäsongen igång.